Tack Jesus för att du är här just nu och tack att vi alltid får komma till dig, Herre Jesus. Herre, tack att du är här trots att det har strulat lite med bild och ljud, och så är du lika mycket här för det, Jesus. Herre, tack för att du är lika mycket hemma hos dem som tittar via skärmen, Herre Jesus. Herre, tack för att du är fantastisk och tack för att du längtar efter att vi ska komma till dig, Herre. Tack för den du är, Jesus. Tack för att du nu ska vara med mig när jag ska predika, Herre Jesus. Tack att jag ska få säga dina ord, Herre Jesus. Att inte mina ord ska komma fram utan dina, Herre. Herre, tack för att du välsignar och för att du är med, Herre Jesus. Amen. Idag så kommer jag att predika över mäktig bön. Gud, han vet vad vi behöver. Vi kan läsa om det i Matteus 6 och 8. Er far vet vad ni behöver innan ni ber honom om det. Gud vet allt. Han vet vad du behöver bättre än du själv. Gud vet redan innan vad vi behöver. Innan du ber vad vi behöver. Så varför ska man då be? Om Gud redan känner till mitt behov, varför behöver jag be? Det finns i alla fall minst två orsaker. Och den första är att Gud ger oss möjlighet att visa att vi behöver hjälp. Det andra är att Gud vill inte tvinga sig på någon. Gud ger oss möjlighet att visa att vi behöver hans hjälp. Jämför de här två uttrycken. Gud får väl göra något för mig då. Eller Gud, jag behöver din hjälp. Två uttryck som kanske på något sätt säger samma sak, men med väldigt olika attityd. Det är väldigt viktigt att ha rätt attityd mot Gud. Han är skaparen och vi är hans skapelse. Gud är absolut våran vän och han älskar oss. Men jag tror att vi också behöver tänka på att han faktiskt också är helig. Att vi kommer inför Gud i ödmjukhet och erkänner vårt totala behov av hjälp. Att vi säger Gud, jag behöver din hjälp nu. Gud vill inte tvinga sig på. I Jakobs brev 4 och 8 så står det: närma er Gud så ska han närma sig er. I Bibeln så står det om den förlorade sonen. Han lämnar sin far och åker iväg och slösar bort alla pengar. Fadern är där hemma och längtar efter honom. Men han går inte ut för att hämta honom. Han tvingar sig inte på honom. Men när sonen äntligen kommer hem, när sonen närmar sig fadern, så var fadern där och redo att ställa till en fest för honom. Gud tränger sig inte på, utan han vänta på att vi ska närma oss honom. För när vi gör det så närmar han sig oss. Då finns han där för oss. Psalm 40 och 2. Jag väntade ivrigt på Herren och han böjde sig till mig och hörde mitt rop. Att vänta ivrigt innebär att ha en förväntan. Jag tror att vi behöver be med en förväntan. Så hur ska vi då få en förväntan på bönesvar? Ju mer vi inser att Gud älskar oss och att han vill det bästa för oss, ju mer växer förväntan på vad han kan göra och ska göra. Matteus 7 och 11. Om ni som är onda
förstår att ge era barn goda gåvor, hur mycket mer ska då inte er far i himlen ge det som är gott åt dem som ber honom? När man var barn och det var kvällen före ens födelsedag eller kvällen före julafton, då väntade man ivrigt på att det skulle bli nästa dag. Kanske några av oss gör det fortfarande när vi är vuxna, men framförallt när vi var barn. Att vänta ivrigt på att få öppna presenterna och se vad som var i. Och som vi läste här, att vi förstår att vi ska ge goda gåvor, så visste vi att när vi väntade ivrigt på att det kanske var någonting som vi inte jättegärna ville ha. Det kanske var en hushållsost. Det gav min pappa ofta mig. För att jag önskade mig det. Så att jag blev glad. Det kanske var någonting som man inte ens hade förväntat sig. Men man väntade ivrigt på att få öppna presenterna. Och jag tror att vi behöver lära oss igen att vänta ivrigt. Att vänta ivrigt precis som när vi var barn. Men att vänta ivrigt på det goda som Gud har för oss. Kolosserbrevet 4:2. Var uthålliga i bönen. Vi kan inte ge upp direkt om inte bönesvaret kommer på en gång. Om vi vill se bönesvaret så kan vi inte ge upp på en gång. Matteus 7:7-8. Be och ni ska få. Sök och ni ska finna. Bulta och dörren ska öppnas för er. För var och en som ber, han får, och den som söker, han finner. Och för den som bultar ska dörren öppnas. När vi läser be och ni ska få, så kan man lätt tänka att det är bara att skicka iväg en snabb bön så kommer bönesvaret dyka upp. Och ibland är det så. Men om man läser mer vad det står bulta. När ni går hem till någon, börjar ni med att bulta på dörren då? Det tror inte jag att de flesta av er gör. Utan man börjar knacka lite försiktigt. Och sen om ingen öppnar knackar man lite hårdare och till slut står man där och bultar. Jag tror att det som egentligen står, vad Jesus egentligen säger här, det står inte be en gång och ni ska få. Utan jag tror att det handlar om en pågående handling. Så om vi skulle översätta vad Jesus säger här så tror jag att det skulle kunna stå be och be och be och be och fortsätt att be. Så ska ni få. Hebreerbrevet 11:6. Men utan tro är det omöjligt att behaga Gud. Till den som kommer till Gud måste tro att han är till och belöna dem som söker honom. Vi behöver be i tro på att Gud ska belöna oss. Att Gud ska ge oss det han har när vi söker honom. Matteus 21:22. Allt vad ni ber om i er bön ska ni få när ni tror. Att inte be med attityden, vi får se om något händer. Utan att be och be med förväntan att det ska ske. Gud kan göra saker ändå, absolut. Men jag tror att vi behöver förvänta oss att det kommer att ske. Efesierbrevet 3:20. Han som förmår göra långt mer än allt vi ber om eller tänker genom den kraft som mäktigt verkar i oss. Vi behöver få in i vårt tänkande att Gud kan göra mycket mer än vi ber om. Vi kan aldrig be om för mycket. Matteus 6:7-8.
Och när ni ber ska ni inte rabbla tomma ord som hedningarna. De tänker att de ska bli bönhörda för sina många ords skull. Var inte som dem, för er fader vet vad ni behöver innan ni ber honom om det. Det är inte mängden ord eller rätt ord som gör att vi får bönesvar. Det avgörande är att vi ber. Och att vi ber från hjärtat en ärlig bön. Det avgörande är inte vad du ber utan att du ber. Gud, han har planerat ditt bönesvar. Vi ska titta på en enkel illustration här. Om vad bön handlar om. Gud planerar. Du börjar be och det blir ett bönesvar. Gud visste om ditt problem innan du insåg att du hade problemet. Och han har förberett en lösning. Nästa. Gud planerar och du börjar be. Gud vill att du ska be så att han kan ge dig sitt bönesvar. Därför inspirerar han dig till att be. Det är ditt beslut att be. Men Gud inspirerar dig att be. Han ger dig idén. Och du börjar be. Nästa. Gud planerar, du börjar be. Och det leder till bönesvar. Du ber och får så småningom bönesvar. Det bönesvaret har Gud hela tiden velat göra. Se det så här. Gud vill göra något för dig. Så han planerar en lösning. Sen inspirerar han dig till att be om en lösning. Och du börjar be. Och det leder till ett bönesvar. Det vill säga den lösning som han hela tiden hade planerat i förväg. Behöver vi då tjata på Gud att vi ska få ett bönesvar? Nej. Gud vill ge dig ett bönesvar. Och när vi förstår att det är Gud som vill ge, så får vi tro på bönesvar. Om det du ber om är något som Gud har planerat, och om han har gett dig en idé att be, han som förmår allt, hur svårt är det då att tro på att det faktiskt kan bli ett bönesvar, att du ska få ett bönesvar? Filipperbrevet 4:6-7. Bekymra er inte för något, utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. Då ska Guds frid som övergår allt förstånd bevara era hjärtan och era tankar i Kristus Jesus. Överlämna allt på Gud. Du behöver inte bära dina bekymmer själv. Ge dina bekymmer och dina önskningar till Gud. För han har en plan. Och han vill ge dig sitt bönesvar. Din bön har stor kraft. Vi ska läsa Jakobs brev 5:16 i tre olika bibelöversättningar. Den rättfärdiges bön har stor kraft och verkan. Mycket mäktig och verksam är en rättfärdig människas bön. Den aktiva, ärliga bönen riktad på ett behov får en rättfärdig man från en rättfärdig man är enormt effektiv. Samma bibelord med tre olika översättningar. Det står om den rättfärdiges bön. Vem är då rättfärdig? Var och en som har tagit emot Jesus är rättfärdig. För när vi tog emot Jesus så tog vi även emot hans rättfärdighet. Stor kraft och verkan, mycket mäktig och verksam och enormt effektiv. Det är en beskrivning av din bön.
Stor kraft och verkan, mycket mäktig och verksam och enormt effektiv. Är det så du tänker att din bön är? Gör dina böner hörda. Be till Gud och låt honom få ge dig ett bönesvar. Han kommer inte tränga sig på dig, men han står och väntar med öppna armar på att du ska komma till honom. Lämna allt på honom. För din bön är stor, har stor kraft och verkan, mycket mäktig, verksam och enormt effektiv. Tack Jesus att vi får komma till dig, Herre Jesus, att vi kan få komma med en mäktig kraft, Herre Jesus. För att du vill att vi ska komma till dig, Herre Jesus. Herre, tack för att du redan har planerat och du ska hjälpa oss att komma till dig så att vi kan få se ett bönesvar, Herre Jesus. Herre, hjälp oss att hålla ut när bönesvaret inte kommer på en gång, Herre Jesus. Hjälp oss att lämna allt på dig så vi slipper bära det själva, Herre Jesus. Herre, tack för att du inte tvingar oss till något, men du står där med öppna armar och väntar på att vi ska komma till dig, Herre Jesus. Tack för att du är fantastisk och tack för att vi får tala till dig, Herre Jesus, och att du faktiskt lyssnar. Att du inte är långt borta utan att du är nära, Herre Jesus. Tack för att du är fantastisk. Amen.